Då var det dags för lucka ett. Och då är vi i Halmstad. Idag har vi frostigt och friskt här i Halmstad. Och jag måste faktiskt säga att Halmstad gör sig väldigt bra, även i det frostiga och friska. Här kan du äta gott, du kan uppleva kultur, sport, gå på evenemang, krypa in i teatermörkret. Du kan bo centralt utanför stan. Och det finns faktiskt någonting i alla säsonger. Just nu så kanske man skulle ta sig ett kalldopp eller ett varmt spaigt dopp. Ta en vandring, uppleva några av våra 57 naturreservat. Eller bara åka hit, shoppa lite inne eller ute och bara ha det riktigt, riktigt, riktigt härligt. Så jag hoppas att vi ses i Halmstad.